Nu verkar det som han springer. Nu har han sett dem. Jajamän. Vi ser då. Jag tar lite bilder. Vill du ha någon sån? Ja, han vill också ha dem. Fast han har ätit nu. Men nu går han som han ska ge. Hon har inte hittat någon. Jag slängde så att hon inte skulle få någon. Nu har vi en liten råtta. Eller en liten Alice. Och då. Nu tar man så han går som vanligt bredvid. Ja, det är Cesar. Alice, hon går i hälarna. Nu är det tydligen Mattes under det. Jaha, så långt räckte det. Och du säger kamerakiv. Han är rolig, han är farlig, han är trygg. Men vad är han? Och där har han något som luktar gott. Vad är detta? Det luktar annat. Ja. Den du. Kom här, stanna Kamos. Nu är det någon som behöver fluppa på sig. Ja, det är du är otålig, jag vet det. Kom här. Nej. Så, stanna. Vi väntar. Det säger så kissa kallar vi det. Stanna. Ja, du är Mattes sön, du ska bara till Matte. Du får vänta, så. Det funkar. Hon letar efter dina fötter för fullt. Massa nyfiken, ja, det är nytt allting. Kom med. Alice, kom. Kom. Ja, hon jagar dina anklar. Hon vill upp. Så ja, och där är tryggt ja. Skönt att få släppa ner mig, för det är även 2 kilo på armen. Det blir tungt efter den andra meter. Ja, det har blivit tunnpar igen. Och titta ja, nu spruttar hon på också, inte bara behöver gå bak på dina haser. Lite kul att gärning. Nu är det spårvagn. Nej, det var ju slut. Och Cessa säger inte ifrån. Kom då Cessa. Jaha, hon är bärahund, knähund. Ja, jo, vi har ju gått lite, nu kommer jag. Var det Kamos då? Ja, det är... Så ja. Oj, jag hamnar kopplet i örat. Det regnar. Kom då, nu ser man hur det regnar. Solsken och regn, det är ute i sommarens ovanlighet. Bättre om det när du går. Morgondagen. Sakta Kamos. Det var honom. Stanna. Var är Kamos? Kamos? Här är jag. Jag tittar. Duktig. Jajamän. Varsågod. Det är bra. Jag vill ha lite kontakt med dig. Hör det du? Det är bra Cesar. Du har tyckt. Men du ska inte i din kamera. Vem morrar? Är det hon som låter så? Ja. Okej. Okay. Jag trodde först det var Cesar eller Molly som sa ifrån. Men de är för snälla. Då kom igen Molly. Hämta pinne. Pinne. Molly kom igen. Pinne. Det är jag. Bra Molly. Kom igen. Ända tillbaks. Bra Cesar hon kan. Vad duktig du är. Loss. Loss. Tack så mycket. Åh oh, vad duktig du är. Vad duktig du är. Jag ska Alice ha den. Åh, oh, den är för stor för hennes trut. Du får en mindre boll. Hon kan inte lyfta den. Hon försöker göra som Cessa, men det går inte. Kan hon sysselsätta sig med? Nu! Ja, vad duktig du är. Vad duktig du är. Den där är ganska mjuk, den där bollen. Ja, jo, men det tog ett tag innan hon fick grepp på den. Cessa tämtar hon upp. Ja, nu får hon börja träna på att klockla loss när hon snurrar. Nej. Vänta lite. Kan du hjälpa henne loss där? Den här stora bamsebjörnen. Jaha, hur länge ska du krama honom och hans öron? Så ja, då går vi. Upp. Det är en fågel som har ruggat. Mm. Jag vill ha en. Aj, tjej, det har varit några änder här uppe som har gått vilse. Utan sådana. Hej tjejer, vad ska ni? Kom här. Kolla nu att det är, om hon har lagt sig. Kolla, jag vill inte klappa henne om hon har legat i skit. Hon ser mest lammig ut i sig. Det var ju nattig, men hon glömde. Nej. Luktar det baj? Nej, det där är något rötter. Cessa, ja. Kom hit. Cessa, vi går åt andra hållet då. Kom hit. Jag glömde det där att det är alltid någon jädra. Är du samma sak nu? Nej, jag har badat en hund redan idag. Ja, du får bada en tid. Jag har inte badat 3 hundar. Nej, det förstår
Usch, var det här i kammar så gör du sig varm ut, vi får gå hem och dricka lite. Var det Sessa? Sessa? Och Alice. Allting är nytt. Det är så roligt. Kom, kom.